Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens tionde lopp. Vi galopp för fyra Lorino. Motledning 6. Järvsö Elvis, det är vid 7 Engsteg som övertar, följs närmast av 6 Järvsö Elvis. Sen har vi som tredje 3 Essis Lille Alfred. Längre ner på innerspåret Jenny Best. I andra spår följer 5 Kornes Järma. Men i täten 7 Engsteg, i rygg följer 6 Järvsö Elvis. Vi har med som tredje 3 Essis Lille Alfred. 500 meter passeras på 23,8. Efter en lucka följer på innerspår nu 5 Kornes Järma. Vi har i andra spår där 8 Pliggfaxen. 7 Engsteg leder här ett varv till mål. I rygg följer 6 Järvsö Elvis och först i andra spår 3 Essis Lille Alfred. Får i sin rygg 8 Pliggfaxen. Vi har in med det som tredje häst 5 Kornes Järma. Längre ner i andra spår ser vi 2 Min Lilla Luring. På innerspår följer sen ett Jenny Best. I andra spår har vi 9 Star Elvodin. Sen följer 12 Linda Kavat, 10 Karlängs Filip och en avslutande 4 Lorino. 7 Engsteg i täten går ut nu på den sista bort den långsidan. Följd rygg av 6 Järvsö Elvis. Först i andra spår 3 Essis Lille Alfred. Vi har de här upp mot varvning. Ett varv som ledande 7 Engsteg baserar på 25,4. Har drygt ett halvvarv till mål med 6 Järvsö Elvis i rygg. Först i andra spår 3 Essis Lille Alfred har i sin rygg. 5 Kornes Järma, det går lopp för 10 Karlängs Filip. Vi har en avancerande 2 Min Lilla Luring med också följer 8 Pliggfaxen. Mitten av slutsvängen, enlängsledning för 7 Engsteg. Närmast följd av 6 Järvsö Elvis. I andra spår har vi 3 Essis Lille Alfred. Vi har upp som fjärde 2 Min Lilla Luring. Utslutsvängen in på upploppet 7 Engsteg, 3 Essis Lille Alfred och via tredje spår 2 Min Lilla Luring. De är inne på upploppet, är på innerspår 7 Engsteg, närmast följd av 3 Essis Lille Alfred. Längre ut i banan 2 Min Lilla Luring. Det är 7 Engsteg, mitt i banan så närmar sig 2 Min Lilla Luring. Det hårdnar till här inåt mål. Vi har på innerspår 7 Engsteg.